Vi ska börja med att titta på det klassiska kriget. Kriget om Troja som har skildrats så länge och på så många olika sätt. Den här gången är det i filmversion. This will be the greatest war the world has ever seen. We need the greatest warrior. Achilles can't be controlled. Be careful, King of Kings. First you need the victory. Loser will burn before nightfall. Immortality! Take it! It's yours! No son of Troy will ever submit to a foreign ruler. Then every son of Troy shall die. Now you know who you're fighting. Och det här är faktiskt från 2004 med Brad Pitt som ni såg. Men det här kriget, Theodor Kallifatides, välkommen hit, har fascinerat människor sedan 800 före Kristus ungefär. När Homerus skrev Iliaden. Ja, absolut. Och det roliga är ju att just detta nämns av hjältarna i Iliaden. Att det de strävar efter det är att deras namn ska aldrig glömmas. Och så blev det verkligen. Och så blev det verkligen. Alltså. Ja, men det finns till och med namn som har blivit uttryck. Nestor till exempel, som betyder den äldsta och så vidare. Mm. Och som lever i våra dagar. Mm. Vi säger Nestor när vi ska kalla en diplomat som är äldst i församlingen. Det här är en Nestor i församlingen. Så att Bibeln och Iliaden kanske har fått mest genomslag i västlitteraturen. Men du har också fascinerat så mycket med ditt grekiska hjärta i det här, så du har tagit dig tillbaka inte bara till Iliaden utan har tagit tillbaka till den tid där du själv växte upp. För Grekland har ju varit ett slagfält för många olika krig. Absolut, och jag föddes ju två år innan kriget började, det andra världskriget började, och när tyskarna lämnade landet, och jag hoppas att ingen tar illa upp när jag säger tyskarna, jag menar inte hela tyska folket, men tyska armén lämnade landet, så var det ju 1945, och då hade jag hunnit bli 20 år. Mm. Så jag har mycket starka levande minnen från kriget och slaget och min by och bombardemangen över flygfältet och avrättningar. Mm. För det här handlar både, det är två parallellhistorier och det är en viktig person, nämligen en lärarinna som för in barnen i den här världen. Ja, exakt. Iliaden och trojanska krigets värld. Ja. Och det gör hon under bombanfallen, så rusar de här barnen in i en grotta för att undkomma det här. Mm. Och där sitter hon och berättar om det här. Jo. Det är ett väldigt spännande grepp och alla önskar att man hade en sån där lärare. Jo, men det där växte naturligt för mig. Det har jag inte hittat på. Därför att jag växte upp som litet barn med de här bombardemangen. Och då gjorde vi så här. Vi sprang alla till olika grottor. Det fanns framförallt en grotta dit alla försökte komma till, för att det var det ju säkert. För på den tiden så bombade man inte exakt, om man säger så, om man nu kan göra det idag, utan man flög över ett ställe och så släppte man bomblasten, och det var allt, och det kunde träffa vad som helst, det kunde träffa kyrkor, människor. Det första offret av det första bombardemanget, det var en åsna som blev träffad. Och det var ju väldigt förvirrande, för det var tyskar som belägrade byn och de allierade bombade också. Ja, det är klart. Det var när Wehrmacht, tyska armén, i praktiken hade förlorat kriget. Och de hade inte kraft nog i luften längre heller. Och då började ju det brittiska flygvapnet att bombardera valda delar av Grekland. Det fanns material, tyska enheter, flygplatser som var viktiga och så. Men det var först framåt 1945 så där.
Och det där har jag väldigt starka minnen av, därför att man såg ju att Tyskland höll på att förlora kriget utan att veta något, för vi visste aldrig någonting. Men man såg alltså hur deras blankputsade stävlar såg inte ut längre. Det var så, det var inte blankputsade. De hade hål under syllan och så. De hade förlorat. Ja. Då förstod man att det går inte så men bra. Men i byn så pågick det fortfarande efterskall verkligen av det här. Ja, naturligtvis. Jag menar att i byn hade vi avrättningar och förföljelser ända de sista dagen. Och de där avrättningarna var ju för att leta reda på någon som... Ja, det var så att en tysk överste hade dödats i bakhåll av partisanerna. Och två partisaner hade dödats, men den tredje hade undgått. Man visste inte vem det var. Man sökte efter honom. Och då hade det blivit bestämt att dels 200 politiska fångar skulle avrättas i Aten, i ett läger utanför Aten, vilket också skedde. Och det har blivit också en film, en väldigt fin film. Och så från varje by i närheten så skulle man plocka varje dag som gick utan att få tag på den här partisanen, så fattades tre män som skulle avrättas. Och så kom man, bara ställde oss framför kyrkan där, och så kom en grekisk, antagligen grekisk samarbetsman, för han bar mask så att vi inte skulle veta vem det var, och pekade ut tre stycken. För där, det tog slut på vuxna, så då tog man barn? Ja visst, det fanns knappt några vuxna. Det var åldringar, kvinnor och barn. Men du, i det här så väljer du också greppet att prata om det trojanska kriget, för det är ju ett urkrig på något sätt. Ja. Och det är så fruktansvärt blodigt och grymt på många sätt. Mm. Och man tänker bara, det är bara förlorare det här i det här kriget egentligen, fast man kämpade ju naturligtvis om makten. Ja. Och det är lite grann samma sak med den här pojken som lever i det här. Ja, absolut. Infernot. Absolut. Och det är också... Det är också det jag upptäckte när jag läste Iliaden efter skolan i lite olika omgångar. För i skolan så, där jag först blev fascinerad, det var ju mest det homeriska språket som var en uppenbarelse för oss gymnasister. Det är så fulländat, det är så vackert. Men i vuxnare ålder så började man se vad hade gubben Homeros för avsikt. Varför skrev han det här? Och jag började inse att hans egentliga avsikt, det var att beskriva kriget så fruktansvärt det går. För att hans poäng är att göra vad ni kan för att undvika det. Mm. Och han säger gång på gång under Iliaden, säger han, kriget är alla tårars källa. Mm. Och det är hans poäng. Och den poängen har lite grann försnilats av traditionen som kommer till oss, ja, som den här filmen vi såg. Mm. Alltså, hjältarna är hjältar, de är vackra och unga och så vidare. Och man glömmer. De ser ut som Brad Pitt. Mm. Ja, de ser ut som Brad Pitt. Medan i själva verket efter 10 års belägring så var de hade tappat tänderna, de hade blivit flintisar, de var hungriga, desperata. De längtade hem, insjuknade av diverse saker, inte minst av längtan, av hemlängtan. Och jag tänker också hur frånvarande kvinnor är i den här krigsberättelsen, även om Sköna Helena var upprinnelsen till det här svartsjukedrama som ledde till detta förfärliga krig. Och det var den andra upptäckten jag gjorde, att motorerna i Iliaden, i Homeros Iliad, det är faktiskt kvinnorna. Mm. Hela kriget, när den grekiska flottan ska avsegla mot Troja och det inte blåser förlig vind, det blåser inte alls nämligen, så frågar de vad ska vi göra efter det går liksom veckorna och det kommer ingen vind. Och så säger seeren att överbefälhavaren måste offra sin dotter, sin yngsta dotter,
Och nu talar vi om en 14-åring som de lurar till hamnen under förevändning att hon ska bli gift med det största av alla hjältar, nämligen Achilles. Agamemnon är det som... Agamemnon är hennes far. Ja, ja. Som offrar sin dotter. Mm. Och jag, när jag läste det här så på något sätt så började fantasin galoppera. Jag såg den här lilla flickan i vagnen och räkna ut hur lycklig hon skulle bli med det här fantastiska maken som man har hittat åt henne. Och när hon kommer fram så är det en boll på vilket så de ska bränna henne. Och de bränner upp henne. Och då börjar det blåsa. Så hela det här företaget börjar med att en oskyldig offras. En 14-årig flicka. Ja. Och så fortsätter det på det här sättet. Kvinnans kropp är fältet där männen krossar varandras heder och ära. Just det. Det säger jag däremot. Det säger du. Det säger jag, ja. Och det är ju så. Det finns så gripande scener där kvinnans hjälplösa situation under kriget manifesteras på ett fruktansvärt gripande sätt. När till exempel de två hjältarna, den trojanska hjälten och grekernas hjälte, ska mötas i dödligt envig, så vet alla att den trojanska krigaren kommer att förlora, helt enkelt därför att den grekiska är ju halvgud. Hans mor är gudinna. Så alla vet att vem som kommer att dö. Och då sitter folk uppe på myrkrönet och tittar ner. Och först är det pappan till trojanska krigaren som vädjar till honom: kom in, du kommer att dö. Nej, han ska göra sin plikt. Han blir kvar. Sen kommer hans macka, Andromache. Och så säger hon till honom något som jag alltså ännu idag får mig liksom att ryssa. Hon säger: om du dör så förlorar jag allt. Men ännu mera förlorar din son. För vem ska lära honom tämja en häst? Det är, du förstår. Och det här är ju precis vad krig leder till. Sen kommer hans mor som vädjar till honom. Och hon tar fram sitt bröst. Hon är över 60, men hon tar fram sitt bröst och visar det för honom och säger: med det här har jag matat dig och tröstat dig. Kom in, dö inte ifrån mig. Men han står kvar och han dör mycket riktigt. Så att Helena, den där sköna Helena, hon är en invandrare. Hon har lämnat sitt land, hon har lämnat sin man, hon har lämnat sina barn, hon har lämnat sin flod. Där hon badade varje eftermiddag och fåglar tystnade av käppenhet inför hennes skönhet. Och hon sitter där med sin älskare. Och när älskaren och ex-maken ska mötas i envig igen, då vet hon inte vad hon älskar. Vem ska dö och vem ska överleva? För dör hennes man, så dör fadern till hennes barn. Där hennes nuvarande man, då dör hennes kärlek. Och då säger hon: hur den går så är det en som förlorar, och det är jag. Och det är sant. Hon är förloraren. Ja, men det är fantastiskt hur du har gjort, för det här är ju det trojanska kriget, men din parallellberättelse är ju precis likadan. Att det är också, vi ska inte avslöja för mycket, men det är ju bland annat en kvinna som får betala ett väldigt, väldigt högt pris. Absolut. Och det är så varje gång. Du fortsätter ju att skriva. Ja. Du skulle ju sluta. Men jag trodde att jag skulle kunna sluta, men det visade sig att livet blev ju så tomt och på mening. Ja, det var... Vilken tur. Ja, både läsa dina Twitter som blev kanske på nytt födelse på ett helt annat i ett kort format. Men det här är ju så roligt att du skriver igen. Tack så mycket. Tack. Läs den här, Slaget om Troja. Det är både allmänbildande, men det är också en viktig berättelse som är ganska bortglömd av vad som hände i Grekland under och strax efter andra världskriget.